God morgon och välkommen till vad jag tror blir en tredagarsvlogg. Förhoppningsvis om jag orkar. Klockan är just nu 20:06 på morgonen, torsdagen den 16, nej kvart över 6, 16 januari. Och anledningen varför jag är vaken så tidigt är för jag idag ska åka till Stockholm. För att imorgon är det inget mindre än Ellegalan. Och jag ska upp idag, prova ut massa klänningar inför galan. Sen resten av dagen är rätt oklar vad som händer, jag har inga planer så jag får lite shopping och allt nice. Men jag tänkte att jag ska vlogga idag. Jag ska vlogga Ellegalan och jag ska vlogga på lördag. Nu ska jag smörja in mig, borstera mitt hår, sätta på mig en mössa, knäppa min resväska och sen ska vi bege oss mot Malmö central där tåget till Stockholm. Så att jag tänkte att jag gör allt sådant off cam och så hörs vi när vi sitter på tåget mot Stockholm. Spår 18B. Samma spår som vi kommer in på alltså. Jag är framme i Stockholm, klockan är 12. Jag har precis checkat in på mitt hotell. Jag bor på Sheraton Hotel. Precis i centralstationen. Så nu jag gjorde en liten upgrade. Jag blev medlem. Har en liten trevligare utsikt. En större säng. Lite så nice. Man kan få lyxa till ibland. Ja, ja. Rummet är stort. Fint. Looks good. Planen är nu att jag ska gå ner, köpa en kaffe på Spice House, boka en Uber och sen ska jag åka och träffa Kevin, min stylist. Jag kan lägga in hans Instagram här. Det är han där som hjälper mig inför Ellegalan imorgon. Så jag ska prova ut klänningar och testa så att allt sitter bra. Så att vi ses när vi är framme hos Kevin. Jag är framme. Här har vi geniet som ska hjälpa mig. Och jag måste... Det är så mycket. Alltså jag är så taggad. Jag tänker att jag ställer upp min kamera. Yes. Och så får den bara filma när vi är Då får man liksom se fast. Alltså den är jävligt cool. Ja. Exakt, så får du lite slits. Då visar du, alltså så här, då visar du liksom så här. Så vi har bestämt oss. Det blir detta. Och så ska vi fixa till så att det blir ett nice slits. Det är öppet bröst. Det är öppna axlar. Skärp i midjan. Alltså det här kommer bli så kul. Alltså det där kommer bli så sjukt bra. Han ska även iväg nu och kolla på lite väskor. Men nu tänker jag att jag ska kolla lite i butiken. För klockan är bara 1. Amanda och jag ska träffas ikväll. Har vi bokat nu, men hon är i Stockholm 7:30. Så att vad jag ska göra fram till dess är lite oklart. Jag tror jag ska hinna träna, ta en dusch, äta lunch, äta middag, kolla butiker. Men jag har ju verkligen chill. Så det är nice. Jag tänkte att jag ska in på Urban Outfitters. Time. Jag är tillbaka på hotellet. Klockan är 2:50. Jag var inne på Urban Outfitters som ni såg. Där köpte jag den kjolen och toppen som jag filmade. Samt en annan topp som jag kan visa sen. Så jag var inne på Weekday SKB. Och det som ligger över oss köpte på Pressbyrån. Linschips, det var en måndag ikväll. En stor Cola Zero. Och på Weekday köpte jag ett skepp. Så att så här, jag tyckte det var nice. Och just att du kan justera det så tight du vill. Sen tog jag två basplagg som jag inte hann prova. Men jag hinner lämna tillbaka dem om det är så. Och det är en helt vanlig vit tisha. Sjukt skön och stretchy. Alltid behövligt. Och en sjukt, väldigt också basic hoodie. Ljusgrå, storlek M. Jag vet att den ska vara lite lössittande. Så det var det jag handlade. Ja. Och nu fick jag precis en leverans också från Volt av Sushiyama. Och jag har inte ett samarbete med Volt, men jag har dock en kod. Så har ni inte använt Volt innan och bor i Stockholm innanför tullarna, eller är i Stockholm innanför tullarna, så kan ni använda Klev 75. Det är 75 kronors rabatt på er första beställning. Så nu ska jag sitta med och äta. Och sen tänkte jag att vi ska gå och träna. Det blev teriyaki chili sushi. Jag har inte smakat den innan faktiskt. För de hade inte den som jag brukar ta kvar.
Så här ser den ut. Det är nog chilisås på och sen ser det... Eller va? Vad har ju teriyaki? Det står ju att det var teriyaki. Men det verkar bara vara chili. Ombytt och redo. Så nu drar vi till gymmet. Jag glömde helt på att vlogga hela passet. Nu har jag tänkt, alltså det här ljuset suger om, men nu har jag tänkt att eftersvettas och sen ta en dusch, tvätta mitt hår och så kommer Amanda vid 7:45 kanske. Update time, klockan är nu så mycket som 7:15. Jag har tvättat mitt hår, jag har haft en ansiktsmask och bara legat och chillat på sängen. Om en timme kommer Amanda. Så jag tänkte att jag ska fräscha till mig, applicera lite serum och sånt, nice, fixa mitt hår, föna det. Jag vet inte om hon vill ta en dusch innan. Vi hade tänkt att dra till Vapiano. Hon kanske vill duscha innan, jag vet inte. Men jag bara blev väldigt, väldigt hungrig. Så jag suttit och tryckt såna Friks chia för havssalt riskakor, typ 6 stycken. Fortfarande lika hungrig. Kommer förmodligen trycka i mig 4 till. Så det var min lilla update just nu. Nämen. Nämen. Vi är på väg till Vapiano. Och det blir, alltså min lugg, alltså det här är så drygt. Men jag tycker det är fint att du har lite ramar in om sig. För jag har ju så här typ ollång. Nej men jag vill inte ha den längre, jag är så trött på den. Den är så trött. Tack. Ni ska i alla fall till Vapiano och äta pasta eller pizza och dricka. Jag ska dricka ett glas vin. Vi får se om lillgumman här är vuxen nu och dricker vin. Jag har inte mitt ligg med mig, för dricker jag inte. Ja, har du inte det? Jag ska bara. Så det blev 2 stycken carbonara, en utan bacon, triffel carbonara. Carbonara? Carbonara. Carbonara? Carbonara. Kommentera, säger ni carbonara? Carbonara? Åh, oh, herregud vad gott. En fun fact, Lisa kom på att jag gillar inte tomat och det här är verkligen tomatbröd. Men jag smakar. Vi är tillbaka på hotellrummet, som ni ser. Och har fått på oss morgonrockar. Som ni ser. Som ni ser. Och ska sätta oss och hålla på med lite hemligheter. Det här är en väldigt kul grej. Väldigt kul grej. Och vi ska sätta oss och ja, planera lite. Jag tänker så här, jag kommer ju inte vlogga mer idag för att jag ska även vlogga imorgon och jag ska vlogga på lördag. Men jag har lyckats övertala Amanda att träna med mig imorgon, bitti, innan frukost. Så det att, blir intressant. Vi får se hur det går. Och jag tänker att idag kommer jag absolut filma. Så godnatt för idag och så ses vi imorgon och förhoppningsvis ses vi på gymmet. Och god morgon och välkommen till fredag. Jag sa ju att vi skulle till gymmet direkt när vi vaknar. Men vi vänder på dem. Vi äter frukost först. Sen tränar vi. Och vi får förhoppningsvis även sällskap av Hanna. Hanna Färm till frukosten. Hanna Färm. Hanna Färm. Så vi ska gå ner och ta ett bord nu. Och så kommer hon förhoppningsvis vilken minut som helst. Om Amanda är seg. Så är tydligen hon 10 gånger värre. Vilket är fantastiskt för en tidspessimist som mig. Pancakes. Vad har vi färmen där borta? Huh? The firm. Yeah, the firm. It's a firm. Jag vet inte om jag gör rätt nu. Nej, jag har inte. Hej. Hej. Nu har vi varit på gymmet, kört ett pass. Filma ingenting som vi gör. Jag har fått göra mitt face för att sminket ska hålla på nu, typ 12:00. Sitt typ midnatt. Sitt. Ja, midnatt. Hej då. Hej. Bara försvinna. Alltså det är lång tid att det ska se bra ut. Prestationsångest. Alltså. Kan vi bara ta ett moment? Ibland så bara skrattar jag till och bara. Man bara, oj. För nu, jag kan inte sitta så här, jag bara. Men va? Så här sitter hon, snyggingen, och ska bara få sin full glam. Mm-hmm, by myself. Du är ändå duktig, för du kommer, klockan är ju inte alls mycket nu, det här ska hålla så länge. Alltså du får ju verkligen... Då kör vi!
Projektet är i princip klart. Det ska göra lite fin puts innan själva galan. Men klockan är alldeles strax 22, vilket innebär att min taxi kommer om 10 minuter. Och då ska vi åka till min älskade Here by Jennifer, min kära vän Jennifer, och fixa mitt hår. Och om det blir som jag tror, så blir det att vi klipper mitt hår en bit ändå. Men det får ni se på plats. Okay. Hallå du. Hej Jussi, hej bussen. Hej Jussi bussen. Hej Jussi. Hur är det med dig? Det är bra, själv då? Det är bra. Härligt. Jag är lite så orolig att mitt smink kommer att se för jävligt ut ikväll. Nej, det tror jag inte. Så jag har preppat så mycket. Det är en skitbra bas. Ja, men jag hoppas fan det. Jag har preppat med liksom bra återfuktiga produkter, mycket pudor, så liksom att den ska hålla hela jävla dagen. Mm. Det är jättebra. Du är klar, ja. Tack så mycket. Hej. Så jag är redo för galen, ja. Ska vi börja med vad ska vi börja med? Sätta om och sen klipper man, eller vad? Ja, det spelar ingen roll. Yes, who's back? Back again. Felicia's back. Tell a friend. Nu har vi tagit ut några fästen här framme, just för att de inte ska synas i denna frisyr, samt så ser lite mer naturligt ut och det blir inte lika tjockt, för det är väldigt väldigt tjockt. Jag har 5 paket i mitt lilla hår, och med det vi ska göra så kommer det nog bli väldigt mycket hår, tänker vi. Men det första vi ska göra är att vi ska stimma allting så det är spikrakt. I was busy thinking about food. Bing! Food. Okej, vi har stimmat håret. Så här ser det ut nu. Ska vi ta en förebild? Ska vi ta en förebild kanske? Ja. Nu kör vi. Vad gör det? Jag vill ha puderborste. Nej, det där rekommenderar jag inte att göra. Så det blev lite kortare. Och jag älskar det. Det är så skönt. Och jag är så trött på det långa håret. Många kommer sagt säga: nej, varför klippte du av mitt långa hår? Men som jag sa till Jennifer, det är inte mitt långa hår. Det är löshår. Det här ser jäkligt trevligt ut faktiskt. Jag har aldrig ätit detta stället. Sushi-shoppen. Det är väldigt trevligt. New year, new hair. Honey, I'm home. Hello baby. Hello, ligger du på min sida din jävel? Klockan är så mycket som 16:50. Om 10 minuter ska jag åka mot Grand Hotel där jag ska träffa upp Kevin, eller möta upp Kevin kanske man säger. Och så ska vi börja styla mig. Det är lite som ska fixas, lite saker som ska sys, accessoarer som ska bestämmas, så att det är bättre att jag är där tidig, för jag ska vara plats på mattan 6:30. Och jag kommer vara där ungefär 16:45, så det är ungefär 1:50 tills jag ska vara på plats. Så det är lugna puckar. Så vi ses på Grand Hotel. Jag är framme. Nu jävlar. Här ligger lucken. Som ni ser så är det som att en modevärld har exploderat här inne. Typ. Så någon har spytt mode av hela rummet. Och här ligger Pegs. Glitter och fantastiska look. Here are your jewels. Kolla. Klart. Den andra lilla. Den är shit, vad fint. Så fint att inte du är din konframbla. Ja, verkligen. Och sen så vrider den lite. Och sen så ska vi sätta den på en liten blomma. Jag kommer ner nu. Okej, all right. Great, hej då. Det här är Arnold. Det var det. Kul. Jag är lite spänd. Fel du är så mycket bättre för här. Ja.
Alltså det där var så intensivt. Okej. Oh. Fräscht, okej? Okay? Utan dem, ingen älgala. Absolut, men jag tänker också så här säga. Utan kakan, ingen älgala. Då ska vi se här, jag är influencer. Som ju är alla 12-åringars drömyrke. Motiveringen till årets pristagare lyder, läser på kuvert för här. I en tid när starka röster är viktigare än någonsin har deras podcast blivit en självklar destination. Parisa Amiri och Britta Zetterberg! Still som ni vet, mina vänner, är antingen någonting man har eller så har man inte. Och har man det så har man det livet ut, som här. Not long ago, disabled people like me were hidden away in big institutions. We want this to change. Okej, nu blir det wall tydligen. Och min mobil eller min kamera kommer där. Så vi hörs imorgon. God morgon! Det är dagen efter, som jag sa i Lindwood. Min kamera dog. Och jag ville inte vlogga med mobilen. Så det blev inget mer från gårdagen. Vi hade skitkul. Vi drog till wall. Var där till tre. Sen åkte jag tillbaka till Kevins rum. Tog alla mina grejer, sen tillbaka hit, tog mitt smink och gick och la mig. Klockan är just nu så mycket som 20:11. Jag vet när jag ätit frukost, jag snackat med Amanda. Amanda tänkte komma hit om kanske en och en halv timme. Och så ska vi ut på stan, kolla lite där, chilla. Lisa kommer hit ikväll, vi ska ut och ja, ha lite roligt ikväll också. Och jag tänkte att jag ska lägga en ansiktsmask nu för att min stackars ansikte behöver lite kärlek. Någonting annat som inte är så jättekul är att min tandställning har gått sönder. Alltså igår åt jag den där, som ni sa, de marängerna, de som var så dubbla med glass i, och på något sätt fastnar den här och liksom drar av ett fäste. Så jag har ståltråd som sticker ut i munnen och jag försöker, vad heter det, klipsa av den, för att min tandläkare har gått tid förrän den femte och jag kan inte ha en ståltråd i min mun, så jag försöker knipsa, men det går inte så jävla bra, så att jag har lite problem just nu. Men, ansiktsmask, it is. Detta här är Ulla Henningssons That, eller Fat, Pat. Pat Glow Facial. Sådär ja. Nu ska denna sitta i typ så, en kvart, 20. Vi ska ju självklart kolla igenom L-goodiebaggen tillsammans. Så här ser den ut, rosa fin påse. Här är lite olika grejer här i. Massa papper ser jag först fram, så vi kan ju börja kolla vad det är för någonting. Vi ger en gratis uthyrning av en Conscious Exclusive Conscious Exclusive Cleaning från vår rental service på H&M Sägels Toy. Oh, nice. AbsoluteArt.com, bästa äldgala gäst, välj favoritverk av vår urval på AbsoluteArt.com, så skickar vi den hem till dig. Men gud vad trevligt. Edblad. Hello you, hello me. Åh, vad fina. Kolla, små blixtar. Och Kevin Murphy Anti-Gravity Spray. En parfym från Yves Saint Laurent. En borste. Gud vad kul, den här borsten så jävligt nice ut. Nagelfilar och två stycken väldigt fina nagellack. Ett som passade perfekt till det jag hade på mig igår, skärpet. Från Mavala. Och ett toppkort, tror jag. Nu är det att jag inte väntar på Amanda och försöka lösa min tandställning. Vi har besök. Av en dubbel cheese och en Amanda. Ja. Det är fukaställa.
Ja, faktiskt. Väldigt bra och mycket näring, tänker jag. Ja, starta lagen med en köttsmäll typ. Jag fick tag på tandläkaren, för jag har en ståltråd som jag sa som sticker ut. Och de bara, kom in innan ett. Det är om en kvart. Så jag bara, jag kommer direkt för att... Aha. Ska jag filma? Ja, filma har jag sett. Där. Mm. Hur jävla jobbigt. Mm. Jag tycker faktiskt synd om dig. Tack. Snygg är vi. Jag är fri. Jag har ingen ståltråd längre. Nu tänkte vi dra till Mus, Mall of Scandinavia. Big summer blowout. Så nu? Va? Ah. Va? Inne på Zara. Jag kan säga att den här väskan, det enda som får plats i den, det är mitt tålamod. Update time! Klockan är 4:10. Lisa kommer när som. Vi har precis, eller nyligen beställt sushi. Så då ska jag Lisa Manda äta sushi. Friterad sushi bland annat. Sen ska jag fixa oss, dricka lite gott, äta lite mer, ut och partaja. Det kan jag säga. Hej. Nu ska vi äta sushi. Nu ska vi se vad fällan gör. Jo, jag måste bara säga det. Josefin var inte den personen som kom på fällan först. Det var jag, Dante. Just saying. Inget hat. Ja, inte jag, Dante. Inget hat mot Josefin. Men just säg det. Jag har inte filmat någonting, för jag har varit upptagen med att göra mina ögon. Det tog typ 3 gånger. Ja, alltså man fattar ju, kolla på dem. Det tog lite till. Åh, helt sjukt. Tack. Amazing. Och nu håller vi på att sätta på my fave lashes. By Duff Lashes and Felicia Avecleave. Not sponsored. Inte sponsrat. Nu ska vi låta detta här torka i några sekunder. Men så här kan ni kolla in i kameran, visa. Mm. Här har vi då med frans och utan frans. Och så kollar ni. Oj. Jag skojar. You got pranked. Det ser så jäkla lätt ut när du gör det. Det är sjukt. Nu har vi beställt massor av mat. Nu ska vi se. Från Underbar. Alltså det är röror, det är halloumi, det är ostrullar. Det är ja, allt möjligt gott. Och det ska komma om 25-35 minuter. Så jävla nice. Åh herregud. Alltså det här ser ju underbart ut. Helt den här. Den är så god. Oh my god, ostrullarna. Och Kleb 75. 75 kronors rabatt på första beställningen. På Volt kanske. På Volt. Sorry, alltså fy fan vad gott. Nu ska vi käka. Sådär, mina kära vänner. Vi har ätit middag. Vi har fixat oss som ni ser. Och jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen här. Det har jag kört 3 dagar. Jag tror det blir en lång vlogg. Mycket material. Och nu ska vi ut och partaja. Kolla in vår TikTok. Kolla in vår TikTok. Vi har lagt upp en TikTok. Ni får kolla in den. Jag är så stolt. Mitt konto står här. Amanda gästar. Hon var faktiskt den första som var med på min TikTok. Förutom jag. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Glöm inte en stor tumme upp ifall ni tyckte om den. Samt prenumerera på kanalen där nere. Så missar ni inte kommande videos. Hoppas ni får en fantastisk fortsatt dag. Så ses vi snart igen. Hej då!